Jag vill passa på att upplysa er om den största förändringen på den svenska elmarknaden sedan införandet av elområden. Och det kommer att påverka alla aktörer på elmarknaden. Och det handlar om att avräkningsperioden i Europa ska harmoniseras till 15 minuter senast den 1 januari 2021. Och det här har att göra med omställningen från med större andel icke-planerbar kraft både i Sverige och i Europa. Och det här kommer att påverka avräkningen, det kommer att påverka reglerkraftmarknaden och handeln på elbas. Och jag ska betona att det handlar inte om en mätarreform även om ett antal mätare kommer att behöva bytas ut. De nordiska systemoperatörerna har startat ett projekt för implementeringen av det här och de kommer att hålla branschen informerad löpande. Vi kommer att samarbeta med SVK vad gäller informationsspridningen och förhoppningsvis så kommer Svenska Kraftnät även att komma ut på höstens regionmöter för att informera er personligen.